kör igång presskonferensen efter Östersunds FK och IFK Norrköping. En match som IFK Norrköping har vunnit med 2-0. Och med oss har vi Jens Gustafsson, tränare för Norrköping, och Brian Potter. Vi låter gästerna börja. Jens? En jättetuff bortamatch, men också en nyckelmatch för oss att studsa tillbaka efter en sämre prestation mot Trelleborg. Vi visste att det skulle bli en helt annan matchbild, vilket det blev också. Vi var lyckosamma i början och jag tycker att vi spelar ganska bra under första halvlek. Mot ett väldigt bra Östersund ska sägas. Och sen andra halvlek så kommer vi ganska djupt med vårt försvarsspel. Östersund har några farliga lägen och vi skulle vilja önska idag att vi kunde spela, ha lite bättre passningsspel under andra halvlek om vi ska vara lite kritiska mot vår prestation. Men jag är enormt stolt över spelarnas arbetsinsats som lag. Många som gör en väldigt bra prestation också. Så att, utan att springa iväg allt för högt och så måste jag säga att det här var väldigt bra för vår del och jag är, som jag sa, väldigt stolt över killarnas insats och hur de arbetar för varandra. Yeah, firstly to congratulate Jens and Norrköping on the win. They deserved the win overall in the game. We started a little shakily and then got back into it. Their first goal sort of rocked us a little bit, and probably the story of the first half. Too much counter attack on. Too much turnover for our liking, and we were punished. And in fairness, I thought Norrköping did it well, and they attacked well with some dangerous forward players. Second half, we tried again, sort of made some changes, had a bit more control, but at the same time, the scoreline affects that as well. So overall, players sort of did their best. We had some good chances as well in the game, but clearly the first half was a little bit too unstable from our perspective, and that affects things a little bit. So now we're in a little bit of a tough. We've gone through a bit of a tough period. So it's about us sticking together and working through it. Jens, hur mycket taktik låg bakom den här segern? Alltså, vi går ju alltid in i matcherna med olika tankar, men främst så skulle jag vilja framhäva spelarna som gör ett alldeles utmärkt arbete. Gör man inte det så kan det spela ingen roll vilken taktik man har. Så att det är spelarna som ska ha all cred för deras insatser. Mm. Så det är ingen taktik som ligger bakom, nej, utan det är spelarna. Mm. Graham, this was like the Örebro game. Do you agree? With a team that a lot of players behind the ball and counterattack? A little bit, but different. I thought they got behind us, too often, first half, like I say, and we sort of lost the ball for the first goal in our area. I think we were attacking at their box for the second. Before I think the first goal, Ludwig has a chance going around the keeper. So yeah, it's. It's nothing. People are making out that it's this new phenomenon, but it's not a new phenomenon. It's football, so it's part of what we have to. It's not about the opposition. It's about us being a bit better, myself being better, to try to find the solutions. Jens, det går väl inte att kräva så mycket mer av ett bortalag här att man håller nollan och släpper till två avslut på mål. Som jag sa, att förra helgen spelade vi en match där vi var väldigt besvikna och det fanns saker i den som absolut inte var så dåliga som man känner efter den matchen. Och idag sitter vi med andra känslor, men det är säkert saker och ting som vi kan göra mycket bättre i den här matchen också. Så. Mm. Men vad du säger, du nöjd med arbetsinsatsen? Är det något speciellt du tar med? Ja, men alltså jag tycker vi har slitit lite grann med de förväntningarna som råder på IFK Norrköping. Jag tycker att vi kontrollerar dem bättre idag som gör att vi växer som lag. Jag tror att det är en match som vi kan summera. Att vi växte ganska mycket utifrån det kollektiva självförtroendet som vi arbetar för att få förstärka.
Graham, you have not scored so many goals now at home. Is that a issue for thinking? Yeah, it doesn't help. But do you have some solution why it has stopped? If I had a solution, I wouldn't be saying it to you, because obviously that tells everybody else. So Graham's got an idea, and then they'll defend against that. So that's just a. But clearly today, no, because we didn't score. Could it be that the opponents have a bit learned how they should play against you? Or? Yeah, I'm sure that is the case, and I'm sure that the opposition are quite good as well. They've got some good players, and if they score and it becomes a little bit unstable for us, then the mindset of the players can change, and the atmosphere changes. Football's quite complex. We were 1-0 down after 10 minutes from a sort of counter attack, and so the players are human beings, and if you concede that type of goal, then you try to be a little bit more cautious with your passing. You might take a little bit longer time with your passing. And then, of course, everybody says, well, they've got to move it quicker and they've got to be better. But again, the players tried their best today, and they were beaten by a better team. And if we haven't got the humility to say that, then we're not going to move forward. But what do you say to the players when you start training next week? Because they are a bit frustrated now, they are not scoring at home, and they have questions. How do you confront that? Well, you just got to keep working on what you've been doing. You've got to try to keep finding the solution. I said to the players afterwards, that's our job, that's what we've got to do. It's all very well when you're winning matches, and football becomes very easy then. But if you're not, then you have to find the solution, you have to keep working. Jens, vad är det, en individuella spelare, eller du gillar ju laget framförallt, men är det någon som du tycker kliver fram och är väldigt stabil över hela 90 minuter? Ja, det bör nog man säga att de allra flesta spelarna som spelar i IFK Norrköping var, för att annars så åker man inte härifrån med den prestationen och resultatet heller, så att det blir bara dumt att framhäva någon speciell. Skulle jag göra det så... Vi har generellt en väldigt ung startelva, och idag kryddar vi den med en ännu yngre spelare som såklart satt viss standard in i matchen, måste jag säga, med sitt sätt att löpa och skapa målchanser. Men det finns ingen som alla lika betydelsefulla för att vi ska kunna åka härifrån med de här känslorna som har idag. Men det var en isländsk kombination som vann matchen? Nej, det var ett lagarbete. Det var absolut inte någon isländsk kombination. Nej. Graham, what do you say about Arne Sigurdsson? He was debut today and moved a lot. Jens is very impressed by him. No, he's just a good player, yeah, absolutely. Mm-hmm. He's going to be a good player. Saw him come on last week, and he's sort of affected the game, but he's got good movement and technically very good. Mm. So, yeah, good play. If you played this game again, should you do something else? I mean, in the start of the second half, you made a double change, because you wanted to change things, but it perhaps didn't fell out as you had liked. No, but I think you have to go through, we played against Bromley Boykin, we went 4-0, pretty much kept the same idea, the same thoughts for the game, sort of to see if we can take the next step against, with no disrespect to Bromley Boykin, a better opposition. We weren't able to do that today for different reasons, and again, there's no simple solution, but we've learned a bit more today, and now we have to dust ourselves down and move forward to an away game against Boykin. Jens, du sa att ni hade höga förväntningar på er och pratade om SM-guld igen och sånt där. Har det varit lite jobbigt? Vi har inte pratat om det. Men inte en enda gång har vi inte pratat om det, kan jag lova. Journalisten gör det. Ja, det är ju, vi kan ju inte styra vad journalister säger med IFK Norrköping, men vi behöver liksom, vi kan inte leva upp till andras förväntningar utan våra egna förväntningar. Och det har varit väldigt viktigt att kunna balansera dem, för att på så sätt också hitta mentala ingångar som inte stör oss under matcherna. Besvikelsen och frustrationen blir för tuff för spelarna. Men den här totala insatsen är en av era bättre år? Det är den absolut bästa insatsen vi har gjort, ja. Är du överraskad över att det var så bra efter det var så dåligt senast? Nej, alltså så fungerar det ju. Det är som jag sa, att allting var inte nattsvart, och det var en helt annan matchbild. Alltså
det är mycket tuffare, alltså så som vi ställer upp i andra halvlek, är det mycket tuffare att möta en, liksom attackera på det sättet än att ställa upp ett försvarsspel på det sättet. Vi mötte samma sak förra helgen och vi behöver växa som lag för att bli ännu bättre på att kunna attackera den typen. Men det är lättare att förstöra i fotbollen än att vara kreativ. Mm. Graham, is the solution now not to think so much, just to go out, train and just go on to the next game without some many things in the baggage? We have to think because it's our job to do that. We've got to find a solution. Mm. But at the same time, there are two teams on the pitch, and it's our responsibility to improve ourselves. But you also have to credit the opposition as well for today, because I think they did what they wanted to do well, and they, as a result, they deserve to win the match. Like I said at the start, what did Norrköping do with that? What really hurt you today? They defended well. They were fast in the transition and scored. Har vi några fler frågor? Jens, kan du utveckla lite om Sigurdsson bara? Ja, men alltså, jag skulle vilja säga så här då, att jag ser ganska många av de spelarna som tillhör IFK Norrköping som växer ganska mycket i sin utveckling, det vi jobbar med, så utvecklas som lag och individuella spelare. Han är en av dem som alltid ger sitt allra yttersta i varje passningsövning, i allt vi gör på träningsplanen. Så att, det kommer naturligt att det kommer utveckling till slut, och han har jobbat jättetufft sedan han kom till oss, och så att det finns ingen som har sett honom som är förvånad över hans utveckling. Då tackar vi för idag. Mm, tack. Och, jag ska nog...